Här står Ken Ecke efter att ha vunnit V86-5. Grattis! Tack! MT Oskar var segervapnet och det gick ju alldeles utmärkt. Ja, absolut, det får man säga. Det är ju klart att du satt och gottade där. Du satt en bit bak, men det var rätt okej ändå, va? Ja, jag tyckte det var rätt så skoj när de åkte 12 första tusen. Ja, så satt du där och gottade som sagt. Men han fick ändå göra grovjobbet sista 700-800 meterna. Ja, men det är ju hans styrka. Det är han tål att gå de här i spåren sista 600-700 meter. Så ja, men det är hans vapen. Har du koll på loppet tidigt, tyckte du? Ja, sista kurvan tyckte jag. Det är ju skönt. Ja, absolut. Det är en bra feeling. Grattis. Tack. Ken Ecke segerkusk, Thomas Malmqvist tränar vinnaren som heter MT Oskar.